Erik Brännström, det blev förlust idag trots en ganska stark inledning. Vad kan du säga om matchen? Jag tycker vi börjar väldigt bra, 4-0 i början, och sen har vi 5-1 också, så jag vet inte riktigt vad som händer. Tycker vi ändå spelar helt okej hela matchen, men de får lite tur med sig och ja, kan väl, jag vet inte riktigt vad som händer, så jag ballade om till måndag här. Du assisterade på 3-0-målet, kan du berätta lite grann om den sekvensen? Nej, jag passade upp den till Swartz uppe på blå linjen, fick tillbaka den och så såg jag vår back smyga ner på bottre, så då, ja, skottpass, och det var så skönt att se att den gick in. Det har annars gått ganska bra för hela klubben, men även för dig personligen på senaste tiden. Vad är det som stämmer för dig just nu? Ja, jag vet inte riktigt, det var skönt att få göra lite mål igen, och jag har väl varit lite i huvudet, så tror man väl hängde två här de senaste matcherna, så tror jag det släppte lite, och jag känner att jag spelar bättre och bättre hela tiden, så sen har vi ett riktigt talangfullt lag här nere, så det är riktigt roligt att spela med dem. Du inledde säsongen i NHL, men du har fått pendla lite upp och ner. Hur ser du på ditt spel överlag det här året så här långt? Här börjar det väl lite tungt, man har väl mer förväntningar på sig där uppe kanske, men jag tycker att, ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga, det har varit bättre här nere i alla fall, så känns det som man, det är kul att göra poäng och göra mål, och ja, jag tycker vi har ett väldigt bra lag här nere som jag sa, så det har väl gått upp och ner den här säsongen, men jag tycker just nu går det bra helt enkelt så. Sist du var uppe med NHL med Ottawa då fick du ganska bra med speltid ändå. Vad gav de för motivering när de valde att skicka ner dig till AHL? Det var väl att spela mer och få tillbaka mitt självförtroende. Det blev inte så mycket offensivt där uppe, utan mest ja, lära sig helt enkelt spelet och tempot och allting. Och sen ja, gjorde väl inte så mycket offensivt. Så det är skönt att få vara här nere och få lite självförtroende, så jag tror det är det de ville. Vad tror du blir viktigt för dig för att få komma upp och spela med Ottawa igen? Bara fortsätta spela enkelt och stabilt defensivt och spela bra helt enkelt och göra det jag är bra på.